Andra segern för Magnus ikväll, fjärde i karriären för Tretjak. Fick bekänna färg lite här sista biten. Ja, nej, men han fick en bra häst som utmanade lite, men jag tycker det kändes stabilt i alla fall. Han avslutade ju väldigt fort sista 500 och det kändes bra. Vad har du känt i hästen under de här fyra starterna om man tänker utvecklingsmässigt och sådär? Ja, men jag tycker jag hela tiden känt att det var en bra häst. Han var fantastiskt fin i första kvalet där som han blev diskad i, men sen har han varit, ja, det har varit en kanonfin häst hela tiden. Det är alltid svårt att svara på, men hur bra är hästen? Jag vet inte, vi får se. Det får man väl visa själv, men det är en väldigt fin talang i alla fall. Otroligt snabb häst. När jag hörde dig prata om hästen så förstår jag att det fanns mycket kvar här över upplopp. Ja, nej, men det gick fort liksom. Han fick sträcka ut liksom, men ja, han kan inte göra mer än att gå sin 11 sista fem på bra sätt. Så att, det kändes bra. Du kör i Stall Arsenals färger. Hästen heter Tretjak efter den gamla hockeymålvakten. Är det fotboll eller hockey som gäller för din del? Nej, inget av det egentligen. Håller lite koll på båda, men ingen superintresse. Bra kört i alla fall och bra jobbat av både Arsenal, Tretjak och dig, Magnus. Tack så mycket.